God kväll gott folk och välkomna ska ni vara till en ny video här igen på min kanal. Idag så ska vi göra en ny sån här Q&A-video. För jag hade ju en i somras, kanske typ i mitt på augusti. Eller jag kommer inte ihåg när det var, men det var typ i mitt på augusti. Men jag har en sån video som jag redan gjort. Men för några veckor sedan bestämde jag mig för att jag ska göra en ny sån här video. Så jag har fått lite nya frågor nu så jag tänkte jag skulle svara på. Och jag ska bara säga en sak, bara en snabb sak bara. För er som kanske är nya på YouTube eller nya prenumeranter, så kanske inte har koll på vad Q&A är, så är det en sån här att frågor och svar. Så jag har ju fått lite frågor och det. Och då är det att jag ska svara på de frågorna. Men jag har några stycken här så jag tänkte att vi skulle svara på. Okej, då börjar vi med den första frågan här då. Och det är vad som är mitt favoritsnacks. Och alltså jag har väldigt många olika favoritsnacks och det. Jag gillar ju ja, lite allt möjligt. Men något jag gillar väldigt mycket, det är, herregud hur mycket flugor det är. Förstör inte inspelningen nu. Men jag gillar vet du, det barbecue chips väldigt mycket. Så det är nog favoriterna. Barbecue chips är mitt favoritsnacks. För det är väldigt gott. Sen har jag en massa andra favoriter jag gillar också. Men mest barbecue gillar jag. Och sen var det en till fråga här. Det är vad som är mitt drömyrke. Herregud, jag får så himla svåra frågor. Men det är intressanta frågor jag får också. Men mitt drömyrke skulle nog kunna vara att ha det här som jobb. Alltså YouTube som jobb. Om man ens ska kalla det här för ett yrke. Ja, det är det ju. Det är ett yrke. Så YouTube är mitt drömyrke. Att fortsätta med det och kanske tjäna pengar på det. Som väldigt många gör också. Det finns jättemånga YouTubers så det är som tjänar väldigt bra. Sen tar vi nästa fråga. Det är vilka som är min favoritfärg. Ja. Om jag ska få välja en färg så är det ett blå jag gillar mycket. Jag kan inte förklara varför. Men jag gillar bara blå. Så blå är min favoritfärg. Och sen vilken sport gillar du mycket? Ja, det gillar lite folk här bara. Sport. Alltså jag kollar inte så jättemycket på sport och det. Men något jag gillar väldigt mycket. Det är kanske typ sån här folkrace eller sån här biltävlingar och det. Om man ens kan kalla det för en sport. Ja men typ Formel 1 och såna racings tävlingar och det. Så det gillar jag mycket, såna biltävlingar. Ja, ni får skriva ner i kommentarerna om det är en sport, för jag är inte säker på om det är det. Men det får vi se. Och sen har vi en till här. Och det är vilket land jag gillar mest. Ja du, vilket land gillar jag mest? Jag får nog svara Grekland på den frågan. Att Grekland är mitt favoritland. För ja, det är framförallt så är det väldigt god mat där. Så har ni inte varit i Grekland någon gång så ni, om ni ska åka dit så får ni testa grekisk mat. För det är riktigt gott. Typ en sån där grillspett eller souvlaki som det heter med sån här pommes till. Och lite sallad till. Grymt gott. Testa det. Men Grekland är väl favoritlandet. Eller det som jag gillar mest. Sen måste jag hitta de andra frågorna också. Här är en fråga också. Är också en väldigt intressant fråga. Och det är vem som är min favorit-youtuber. Alltså jag har ju väldigt många youtubers som jag kollar på YouTube. Men någon som jag gillar sjukt mycket, det är ju Chris Whippet. Den här youtubern, han som gör vloggar och som lägger upp Pokémon Go ibland. Han gillar jag väldigt mycket att kolla på. Ja, så det är nog han jag mest kollar på. Och Polski PS som är en annan svensk youtuber. Så Chris Whippet blir favorit-youtubern. Har vi någon mer fråga?
Jag ska bara läsa upp om vi hade några mer frågor. Nej, vi hade tyvärr inga mer. Men det var ett av de frågorna jag fick. Men det var väldigt intressanta frågor jag fick. Vissa kanske var lite svåra att svara på. Men det var i alla fall roligt att få att ni skickade de här frågorna till mig. Så vill ni se mer såna här videos så får ni jättegärna skriva det ner i kommentarerna. Och sen om ni tyckte om den här videon så får ni jättegärna lämna en tumme upp. Och sen kommentera något. Och sen prenumerera. Så ni inte missar nästa video. Så ses vi helt enkelt då. Ha det bra. Hej då. Vi ses.